tillsammans och välkomna till en ny vlogg här på vår kanal. Idag ska vi på kräftskiva. Och här har ni Emil. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Han ska göra sig fin inför ikväll då vi ska på kräftskiva hos Emils mamma. Hans. Ja, alltså hans. Hos Emils mamma och alla hans och alla Emils. Va? Hur förklarar jag? Nej, men tydligen så har ju Emil och hans familj en tradition varje sommar att de... Fast nu är ju sommaren över. Men tydligen så har de ju september, eller så här, i augusti. Ja, men nu tror inte jag de förstår. Jag kan berätta lite kort då. Där Emils mamma bor så brukar de och alla grannar ha kräftskiva på sin gård. Nej, gatan. Ja, på gatan. Inte på gården, utan på gatan. Längs gatan. Så jag tänkte då spela in detta så att ni också får vara med. Det blir första gången för mig. Emil har varit med innan. Nej. Men du sa att du har varit med innan. Ja, suger. Det finns ingen batteri. Jag har varit med en gång, men då satt jag och programmerade. Han var med vid sidan om. Ja. Nej, men innan vi så här drar... Oj, dra dit så tänkte jag snabbt visa vad jag har handlat idag, om ni vill se det. Jag är då på H&M, köpt lite linnen. Och förresten, många har ju frågat hur min setup ser ut och här har ni den. Min gamingstol, min gamingdator. Och vet ni vad, igår satt jag och funderade på ifall jag ska köpa lite nya fläktar så att det blir lite mer rosa och fint. Nu är det ganska mörkt och tråkigt. Men ja. Väldigt enkelt setup. Tänk att jag visar upp lite vad jag har handlat. För jag har gått utan byxor i 6 månader. Okej, jag har inte gått utan byxor. Jag har inte haft jeans. Jag har haft mjukisbyxor, träningsbyxor på mig varje dag. För att jag har inte hunnit åka hem till Borås där jag är från från början. Där jag har alla mina grejer och kläder. Jag har inte varit där än, men jag ska dit nästa vecka och hämta mina grejer. Men jag var ute då och handlade ett par nya jeansbyxor, svarta denimbyxor. Ja. Och vill du veta priset? 399 kronor. Ja, det är ganska dyrt, men när man har presentkort så känns det inte. Det känns helt okej. Sen har jag även ett par ljusa jeansbyxor. Så att man inte går runt med svarta kläder varje dag som jag kanske... Ja, det är väl ofta. Här har ni någon. Och de här var lite billigare. 199 kostar de. Och sist då. Det här kanske inte var en sån rolig haul. Jag köpte 2 linnen. Ett vanligt baslinne. Och den andra. Och ett till. Så, ja, det var min haul det. Jag spelar in sen igen när Emil är finklädd och påklädd. Och jag också. Så här ser jag. Här är tåget. Hör ni? Vi är på tåget nu. Det var ju ganska stressigt. Vi höll på att missa tåget. Ska du säga någonting? Nej. Jo, nej. Ja, nu kör vi förbi Lund. Här har ni Lund. Vi är framme om en timme ungefär. Och jag är svinhungrig för jag har inte ätit någonting. Och jag har bråkat med Emil för att jag är hungrig. Nej, vi har inte bråkat. Men jag har varit ledsen för att jag är hungrig. Välkomna till Kristianstad. My hometown. Här ska vi se runt så ni kan följa med här. Ska du visa oss parkeringen? Där har vi ju kyrkan. Ja. Där har min mamma gift sig. Går man hit och äter man är gammal. Ett after work. Men ja, här är vi. Gud vad tomt där. Är det för att det är helg? Det här är skillnad från Degeberg där vi kommer ifrån. Ja. Det är vi i Kristianstad. Degeberg är fullt med människor. Här i Kristianstad är det ingen. Ja, men
undrar hur det ser ut när vi kommer fram. Om det är mycket folk, stora tält, kräftor, räkor och sånt där. Vi får helt enkelt se. Jag kommer spela in i alla fall. Så ni får hänga med helt enkelt idag när vi är på kräftskiva. Det kommer vara mycket musik och sånt som spelas. Så det kommer väl bli en del snabba spolningar tror jag. Ja, men det kommer vara mycket så här musikquiz. Man ska sjunga själv. Massa alkohol som jag inte rekommenderar. Liksom. Jag dricker aldrig alkohol, men idag är det dags. Nej, men Emils mamma brukar göra väldigt roliga musikquiz. Väldigt roliga. Och Emil, han är grym på musikquiz. Jag är grym. Han är jättebra. Så jag tror jag är ditt lag. Okay? Och du är inte bra på det. Nej, jag är inte bra på det. Jag sitter bara... Jag kan sjunga låtarna. Ja, men du kan ju aldrig säga vad artisten heter. Och... Ofta är det väldigt gamla artister som inte jag känner igen. Fryser du? Jag fryser. Kolla mitt hår! Ser ni? Det står upp. Oh my god! Ja, så har min jacka. Det är okej, jag har min jacka med mig. Tack ändå. Vad tycker du om min klädsel? Ska jag visa? Emily är så fin! Vänta. Ja. Nu ser ju alla mig. Ja, Emil. Det första du gjorde var lite extremt. Det var modigt i alla fall. Nej. Nej, det här ser ju jättebra. Du har en tröja. En tröja från 1900-talet. Ja. Som jag haft under hela min barndom. Ja. Byxor som jag haft på varenda fest. Ja, men de är från Kubus faktiskt. Skor som jag spytt ner en gång i tiden. Ja, det var... Jag har med lite gula. Ser man. Ja, det var bra. Okej, jag har en vit topp som jag också har haft på mig typ varje fest här i Kristianstad. Jag har en djurkjol och sen har jag mina dunder Nikes. Som är smutsiga. Så att jag kan springa om jag ska någonstans. Det är bara för att du inte har några andra skor. Nej, jag har inga andra skor. Så är det något skoföretag som vi sponsrar? Mig och Isabel så hade vi blivit glada. Mm. Eller Isabel? Jätteglada. Ja. Det får, är det mamma? Ja, det är din mamma. Eller? Nej, inte din mamma. Kolla här. Nu har jag plockat till mig lite. Vi kan ju säga att vi har kommit till Kristianstad och kommit hit och vi har till. Ja, nu har vi kommit fram till kräftskivan. Nej. Ja. Nu är vi framme på kräftskivan och här har ni min mat. Vitlöksbröd, pajer. Och lite sånt där. Snart ska vi hämta lite räkor också och skala. Ja, här ute har vi tält. Ja, vi har inte spelat in det, men... Nej, jag kan inte spela in. Nu ska jag visa tältet här. Ute på gatan. Så. Ja, jag tror det skulle vara mycket, mycket, mycket så här... Alltså att det skulle vara från här till typ andra sidan. Men det blir ju mysigt. Ja, och här har vi min mat. Jag gillar inte bröd och sånt här så mycket. Men jag gillar räkor. Är klar, är det? Ja. Ska man dra ut de här strängarna där? Ja, men det var det. Det är bajsstränget. Det är ingen julafton. Ja. Jag har rätt upp och kräftskivar. Vadå? Sparade alla bajsstränger och la på en macka till fadern. Va? Och sen skivar i stöd. Jag såg inte. Det är fint. Okej, kolla nu då. Så här man huvudet. Ja, där missade jag jättemycket kött. Ja. Det är bara för att jag inte vill ta för långt in. Det ska vara lätt i fingrarna. Som sagt, sen tar jag tre. Alltså, det är det någon där. Man. Vad roligt. Det här är inte hungrig. Okej. Ah, var det den? Wing! Är det final? Man kör till slänger. Vi går gå åt final med den. Slänger så. Och den som vinner här, alltså. Ja, du får den. Oj. Ja,
matchen. Ja, hur många vann du? Två rundor? Ja. Rundpingis. Nice. Bra jobbat. High five. Jag har gått på pingis. Ja, det säger vi hela tiden. Du har gått i allt. Du skulle spela pingis av. Ja, men det kunde jag inte. Jag höll på att titta på mig. Kanske du kan visa sen. Emil gör jätteroliga servar. Om backar lite så kan du visa. Stäng upp bollen. Alltså vi gör något roligt med armen också. Du ska ställa upp oss i ja. Isabelle, hon är snart i final i rumpingis. Hon är topp 3. Kom igen Isabelle. Kom igen Isabelle. Kämpa. Åh, wey. Ska han vinna? Oj. Kommer klar, Jonna? Ja. Vill du säga något? Sen att vi vill logga. Jag fiser. Jag har ju vunnit 2 matcher igenom. Vann du? Vann du Isabel? Isabel, segertal. Du vann. Ja. Oj, vad konstigt. Det var bara för jag fick dit i dag. Ja, det var din tur. Vill du säga något? Ja, vi ses i finalen, Emil. Okej. Okay. On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got våra rester. Kycklingtallrik. Mm. God morgon Emil. God morgon. Och god morgon allesammans. Det är ny dag idag. Det är söndag. Och vi är bakfulla. Nej. Jo. Inte jag. Nej. Men här har vi sovit en natt på en luftmadrass. Emil äter rostdyn med ost och marmelad. Och jag har också gjort det, men jag har ätit upp mina. Och det är faktiskt fint väder om man kollar upp. Det är blå himmel. Men idag ska vi åka hem till oss. Och spela subgames. Nej, men det blir väl kul. Subgames idag 5 allesammans på Twitch Kebab. Om man vill vara med och spela med kebab. Vad sa du? Jag kan ju inte köra nu. Nej. Du vet ju inte när de ser denna. Ja just det, nej. Nej men Emil brukar köra... Dessutom så är det kvar 6. Okej. Ja, Emil rättar mig. Emil brukar köra subgames söndagar 6. Jag vet inte när jag släpper den här vloggen. Men idag är det som sagt söndag. Vloggen kommer ju komma ut någon annan dag. Nej, men nu ligger vi här och kollar lite serie. Sen ska vi åka hem. Jag spelar in när vi är hemma faktiskt. Vi ses där. Så. Nu har vi åkt tåg ett tag. Emil var så törstig så vi stannade förbi 7-Eleven och köpte en päromir. Ja. Vi är trötta. Vi är trötta.
Nu ska vi cykla en bit. Nu ska vi cykla till Degeberga. Ja, mitt hår är rufsigt och kaos, men uff. Nu ska vi hämta vår cykla, sen ska vi cykla hem. Ja, så vi har haft en grym käftskiva. Skitkul, jag var pingismästaren. Jag vann också en match. Ja. Det var kul. Ja. Vi spörde småbarnen. Jag kan springa där istället, det här är din vlogg. Vi spörde alla småbarn. Ja, det är vår vlogg. Det är vår, det här är Emil Isabels kanal. Men jag är... Alltså, men du är the main artist. Jag har börjat ta mer du ansvar för den här kanalen. Ja. Du har ansvar för Emil och Isabel. Ja. Jag kan säga att du är ägaren. Och jag är anställd. Nej, jag är the boss. Ja. The motherfucking boss. Och så får man säga. Ja, nej. I'm the boss. Ja, ska vi säga hej då? Ja, men det tycker jag. Ska jag avsluta? Det är alltid du egentligen som gör det. Avsluta du. Okej. Men gud, kolla vad jag har på med pyjamas. Ja. Jag orkar inte byta om innan vi drog. Men hoppas ni gillade vloggen, och om ni vill se fler vloggar, Emil, så tumma gärna upp klippet. Tumma upp klippet. Ja. Lämna en subscribe om ni är nya här. Och skriv något i kommentarsfältet vad ni vill att vi ska göra nästa gång. Ja, kanske baka en tårta. Baka en tårta till födelsedagsbarnet Emil som snart fyller 27 år. 27? Ja, Emil fyller snart år. Wow. Ja. Ja, hej då. Ja. Hej då allesammans. Vi ses i nästa vlogg. Ha det bäst. Hej då.